Nu drar det alltså. Ja, ja. Tjena, tjena. Tjena. Vad fan håller du på med? Jag limmar ihop en tavla här. En schysst jävla tavla, eller? Ja, det är vi stacken på. Ja, med rymdnisse med på då. Ja, med rymdnisse som stack på här. Det är så när man köper billig skit på eBay får man ju montera ihop tavlan själv. Ja, man kör ju med fintejpen. Så det blir riktigt gjort. Det här är fackfallmässigt skulle jag kalla det. Ja, just det. Vi får se här ju då. Så. Pusslarbiten. Har vi hovet där då? Där har vi kolhovet. Det går fruktansvärt bra för Joel Samuelsson här. Han är i sitt rätta element. Så, här är det rätt bra. Och det är bara de tre översta kvar. Då har vi en paus, eller nej, där skulle du bara... Det är du med. Ta en till Mac med. Så är du jävligt schysst alltså. Min är snart slut. Även om det blir som det. Boskivan här är ju för liten att vara på och jobba på egentligen. Men sen Joel, vad är det viktigaste? Att det inte är så noga. Att det inte är så noga med, precis. Det är det som är det viktigaste. Ja, vi har precis redigerat gruvfilmer här med då halv förmiddag, eftermiddag. Vi var ju och donade lite med det för en stund sedan. Så nu är vi i rymden, vi ska tejpa ihop va? Ja, det är ju rätt stor plats att tejpa ihop. Ja, precis. Så. Ser du det? Nu har vi andra delen av kolhuvudet. Jaha, precis. Det är ju jävligt förvånansvärt bra faktiskt. Måste vi bygga en schysst ram av något med? Ja, vi får ta något längre. Slita ner panelen eller listerna eller något. Ja, vi listar har jag lösa i sovrummet. Hängde inte upp dem efter vi hade målat dem. Eller tatuerat dem. Det heter det. Ja, just det. Fan också, du glömde ju starkölen borta på datorbordet. Blir ju inte annat än vansinnig. Ja, och det går bra som vanligt. Åt helvete. Så vanligt. Sen har vi ju då schysst musik i bakgrunden här om ni inte hörde era byfånar. Är det en vanlig dag tavelbygge då? Ja, det är vanlig fredag eftermiddag. Ja. Det blir faktiskt rätt bra den här. Fan, så går det inte. Det går evigt. Jävlar. Det är ju en glipa där och här. Men som sagt, det viktigaste är att det inte är så jävla noga. Sen kan man ju lägga upp den här på eBay igen då och sälja den tillbaka till dem som man köpte den av. Ja, visst, det är kineserna där. Ja, färdigmonterat då så skriver man att det är. Ja. Fint färdigmonterat. Ja. Skriver man att det är. Jag vill se. Är det din favoritlåt, Johan? Ja, bra det här. Jävla rock i den här världen. Vi får se. Vi kan få slut till resultatet. Jag måste ju säga det att jag är jävligt stolt över dig, Joel. Ja, det är bra. Han ser helt okej ut, va? Ja. Fint som fan, ska han vara på väggen. Jag skulle vänta på den jävla så jag får förstaka upp sömmarna lite. Ta
kommer ju hästpistolen sen och skjuter rätt in i väggen. Det så ja, vi redigt schysst tejpat är det här. Ser ni hur jävla schysst det är alltså. Mm. Man märker ju att Joel Samuelsson har gått på ingenjörsskola. Ja, han har gått på ingenjörsskola. Det blir för träffligt. Det var kärring, det var Sara sen hon kom hem om angående ämnet. Jag tror hon tycker det är värdelöst. Ja, jag hoppas det. Är det skit som blir nedlagt på det här? Så, ska vi vända tillbaka ner. Vi får kolla riktigt noga på det. Jag bara upp på tapeten här. Har du nålar med dig? Jaha, nålar? Nålar, sådana man nålar med. Nej, jag har tyvärr inte det. Glömde det i mina andra arbetsbyxor. Ja. Men nålar. Mm. Skulle man ju ta. Riva av. Man slipper se de här jävla. Bitarna på sidan här. Men är det inte betong i väggarna här? Nej, inte där. Det är sån här lossat betong. Spånplatteskiva. Ja, gips. Gipsplatteskiva. Här. Någon form av han skulle ha en smäll. Nu drar jag ut hela maskineriet ur computern här. Ja, det gör jag. Ska jag hålla? Får jag hjälpa till att arbeta här och ingen lön får man. Du slipper smäll. Ja, så slipper stryk. Väldigt dåligt. Kokade sånt över för Joel Samuelsson här. Ja, snart. Är det rakt? Det blir för jävla bra alltså. Helvete. Det blir bra ju. Ja. Fan, jag har höjt priset på lägenheten 100 000. Ja, visst. Satan, kom filma bort det här. Vi ska priset på se. Det är fint där. Fruktansvärt vackert. Ja. Jaha. Och nu ska vi fortsätta med att dricka starköl här så... Ja, ni får spå. Hej.